Thank you.
Jaha, du får taxa in. Här. Det är svårt att flyga inomhus. Oj, nu spelar jag orgel. Nu har han nog gått ner i vargen och börjat fundera på det. Ser ut som det hänger lite grann. Nu har han gått ner i vargen. Det tycker jag är jävligt konstigt. Jag tror vi ska programmera om lite glas. Men vi kan göra det. Vi kan stanna vid Åva så får du omproggad på en gång. Det dör. Det dör ut helt. Daniel sitter inte hitåt, va? Det är inverterad expo på det här hotellet. Får vi en väggparkering då? Nästan. Ska vi sätta på hjulet?